tidningen här idag, Expressen. Om det här? Det var nämligen så att det ringde där. Det går till det glas. Och sen vinner det här. EMD på väg att splittras. Vad vill du säga om det här? Det stämmer inte. Det ska inte splittras. Vad som ni känner, vad som ni vet om det. Det är skitsnack. Det är skitsnack, ni vet.